Ja, tjena allihopa, hoppas allting är bra med mitt namn Emil Ansius. Och jag vet, Mopemörsen har fått leva sitt eget liv. Det ser lite hemskt ut, men vet ni hur mycket jag bryr mig om det? Kolla här, här är min carebox. Ser ni så jäkla liten den här? Ta väl den, kasta bort den. Så mycket bryr jag mig. Okej, jag bryr mig faktiskt lite grann. Men hur som helst, jag hoppas att ni mår bra under dessa jäkla coronatider som är fruktansvärt. Folk dör, folk mår dåligt och världen stannar liksom upp lite grann. Bland annat så har ju hockeyvärlden drabbats av det här. Det är ju såklart skittråkigt tycker jag. Men samtidigt när man tänker på att vissa dör och sånt där så spelar det inte så stor roll. Men som en tribute för att SHL har stannat och för att mitt älskade Luleå inte får fortsätta denna underbara säsong så har jag klätt upp mig lite grann. Det är lätt att spekulera, men jag vet att de flesta vet att Luleå hade otroligt stor chans att ta guld i år. De enda vinnarna i hockey i Sverige är ju Leksand och Oskarshamn som låg sist och skulle få kvala ut. Och de det är mest synd om, det är ju Björklöven och Modo som eventuellt skulle kunna ta sig upp, särskilt Björklöven. Men får inte komma upp i SHL nu och det suger. Men hörni, nu ska vi inte prata om tråkigheter utan nu ska vi se på TikTok-videor. Det var ett tag sedan jag gjorde det. Vi ska försöka se på svenska TikTok-videor så långt det bara går. Ni verkar tycka om de videorna, jag tycker om de videorna. Luleå har inte tur i år alltså, fasen. Ni, vad sa jag? Jag kommer inte ihåg vad jag pratade om. Ja, hur som helst, vi alla hatar att vi älskar TikTok så kom inte här och säg att ni inte tycker om TikTok. Tycker ni om såna här TikTok-videor så glöm inte att ge den här en like. Fasen, kan vi få 10 000 likes? Då kommer jag göra en backflip i nästa video. Och det lär nog bli min sista video också. Jag kommer inte göra backflip. Ni får likea videon om ni tycker om den. Det är ingen press. Luta er tillbaka. Ta något trevligt att dricka. Jag själv unnar mig en glas Coca-Cola Zero idag. Och det är ju alltid riktigt härligt. Och så kör vi. Jag har blivit tipsad några gånger om en kille som heter Benjamin 1. Som folk säger att jag är lik honom. Så vi får se här. Jag går in på hans TikTok här. Emil Hansis inofficiella officiella bror. Vad fan. Okej, okay, han verkar kanske också tycka att vi är lika. It is what it is. It is what it is. Det är typ en vanlig kille. Precis som jag. Jag vet inte om vi är så lika. Det är, dock kan inte jag vara domare till det här. För att det är ju det är svårt att se det själv. What? Kolla. Kolla där nere. Där är jag. Tydligen liknar jag Emil Hansius. Personligen säger jag inte det. Undrar om Emil Hansius tycker så. Ja nu ska vi se om jag tycker så. Vart hon hittade den sista bilden? Vänta, jag måste stoppa på den. Det här kan vara den värsta bilden som har tagits på mig. Ja, någonsin. Hade ni litat på den här killen? Hade ni släppt in han i ert hus när det regnar och han säger, kan jag få sova hos dig? Nej, kan jag säga. Aldrig att jag hade släppt in den här mannen. Alltså jag med det där. Hur ser han så ut? Jag är typ... Alltså ja du Benjamin, det är inte så att jag typ, oh jäklar, den här killen ser ut som mig. Snygg stil kille måste jag säga. Kanske därför vi liknar varandra. Jag skojar. Nej men en snygg stil kille. Jag har inget emot att vara lik honom, men jag själv säger det inte riktigt heller. Tack till alla som tipsar mig om saker, typ att någon gör en TikTok om mig till exempel. Det är kul att se. Bra att ni tipsar mig om det, för jag missar allting. Jag brukar säga att jag är som en häst med såna här lappar för ögonen. Jag ser inte saker, så ni måste tipsa mig om jag är med någonstans eller om jag borde se någonting. Om det är allvarligt så byt kille. Om man är otrogen på allvar 4 gånger, byt ut den som en Formel 1 bil byter bil. Ungefär så här. Och så hittar du någon bättre. Det är så många människor där ute som tänker, ja, det finns inga bra killar eller det finns inga bra tjejer. Det finns det visst. Men om man letar efter killar och tjejer i en jäkla container, då kommer man bara hitta skit och smuts och sopor. Börja leta på bra ställen så kommer ni hitta bra människor. Yeah.
Jag brukar tycka sånt där är kul. Det är inte kul egentligen, det var bara jäkligt så. En sak som killar garanterat har googlat. Få se då. Hur lång är en iPhone? Nej, för att se hur lång ens ansikte är, eller vadå? Om du är kille och har alla dessa tre är du guld. Kom igen nu! Positiv! Jag är god och positiv ändå. Kom igen! Omtänksam, det är jag fasen. Något mer. Trevlig. Jo, jag har allt. Förutom positiv är jag oftast, men ibland är jag sjukt negativ. Kul Maja gumman, jag är guld. Förresten, vad ärliga ni är som följer mig på TikTok. Jag försöker bli mer och mer aktiv, men jag är inte riktigt så här så bra på det än. Men vi är nästan 50 000 följare där, så att följ där om ni inte har gjort. Fick jag precis svar att jag har corona. Det kan vara den roligaste TikTok jag sett i hela mitt liv. Något. Så dåligt. Så sjukt dåligt. Hur Ben Nittkus trodde han skulle se ut när han snaggade håret. Va? Det var bara kul, jag vet inte. Han ser väl lite dålig ut. Jag vet inte, han ser inte sämre ut än det här. When you found out he plays hockey. Okay, but like that's hot. Oh my god, that's so hot, Tiffany. Jag som precis sa till pappa att jag ska sova över hos en kompis fast jag egentligen ska på fest. Kolla se då i alla fall, bra. Va? Damn, son, gangsta life. Eller? Kommer jag med i Anders Dondeminas video? What? Sinkan 99, my man! Nu är du med i min video också. Det är ännu coolare. Jag skojar. Gör en likadan video om mig, annars blir jag pissed off. Det här kommer jag klippa bort. Om det är någonting här i livet som är kärlek för mig, det är att vara på fest och bli full. Den här killen är ju sjukt vrickad. Det var han, vi har gjort någon video på, han var med i Hemliga Beundrare tror jag. Jag vet inte, jag tror ärligt talat att han spelar dum i huvudet för att folk pratar om det. Det tror jag. Bara tjejer förstår detta. Jag kommer förstå det, jag kommer förstå det! Man fyller en vattenflaska, det förstår jag. Sen... Va? Man fyller en vattenflaska. Sen lägger man ner vattenflaskan sådär. Och då är frågan vad man gör med den där vattenflaskan. Jag tror att man lägger sig på vattenflaskan och har den i svanken. Eller något sånt, men jag är inte helt säker. Ingen kille har alla fyra. Okej, kom igen nu boys. Kom igen. Bra personlighet. Ja, det är ju hemskt att säga om sig själv. Jag har helt okej personlighet, så jag sabbar mig där redan. Snyggt hår! Bra klädstil. Det har jag då verkligen. Just det, jag kom på, vi måste ju se kommentarerna på den videon om folk tycker vi är lika. Haha, lite ändå. Definitivt på den snygga sidan, bror. Och vad menar du med det då? Helt sjukt, haha, fixa bara samma frilla så får du skriva autografer han brukar särskriva. På stan, haha. Jag har aldrig skrivit en autograf. Vem skriver autografer nu? Han har med sig en penna. Absolut. Du är snyggare. Piss off, user 58282738. Snyggare version. Ouch! Ja, fast Emil är snyggare. Här har vi my man, eller my girl. Jag säger inte, det är för litet. Nyba. Nej, du är snyggare. Ah! Ah, tappar självförtroendet. Herregud, vad lika. Emil är snyggare. Tack, Nathalie Belsing. Du liknar inte han, du är han. Alltså, shit, tycker ni? Är jag lik han? Är inte seriöst? Jag vet inte fasen. Oh, vet ni vad jag såg nu? Han, vad jobbar du med killen? Har du något att jobba med eller så? Alive på TikTok. Tjena Robert. Ska jag skriva något? Favorit YouTuber? Frågar vi. Jo, jag känns som att jag har hybris nu. Jag letar, skojar sig bara. Jag tycker att det är väldigt tråkigt att vissa människor börjar använda min mamma. Och börjar säga att de ska min mamma och allt sånt där liksom. Jag tycker bara det är... Svara på min fråga bara! Min favorit YouTuber, det måste faktiskt vara Emil Hansius. Hansius och även så är det även vem har vi med? Sebastian Fadros. Vilken man! Nu drar vi vidare. Woohoo! Vilken boost jag fick nu. Det känns som att jag är sjukt självupptagen nu. Det var ett skämt. Jag trodde inte han skulle skriva mig. Men jag har gjort en video på han, så det är klart han kanske säger mig då. Och så kanske han såg att det var jag som skrev, så han kanske känner sig tvingad att säga mig. När man är 18 men måste visa lägg på varje Red Bull, eller vad? Jag kan inte läsa längre.
Ja, det behöver inte bli psycho. Jag har blivit läggad för... Vad var det någon lägga mig för nyligen? Jo, i Preen var det. I Preen köpte jag. På T-centralen i Stockholm. Och så sa han, hörru, har du ett lägg eller? När jag jobbade på ICA back in the days när jag var 18-19 så råkade jag lägga en tjej som var född på 70-talet. Det var lite pinsamt. Personen som skickar denna till dig tycker du är fin. Jag skickar den till alla er, jag tycker ni är fina. Har vi trekant med en coronapatient och sitter nu i karantän? Men okej, det är okej! Din kille bestämmer inte hur du ska leva. Nej, det är sant. Ingen bestämmer hur någon ska leva om du inte lever som en sopa. Jag är lite trött, det börjar bli sent. Svenska killar är äckliga tydligen. Utländska killar är bra. Alltså sånt där är också så sjukt löjligt. Folk typ såhär, isländska killar, finska killar. När din flickvän tar bort sitt smink. Oj, passa det nu. Oops, my heart went. Okej, hörni, det var den videon. Det var sjukt mycket om corona som jag fick bläddra förbi. Det var jäkligt mycket. Men vi hittade en hel del guldkorn. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och gjorde ni det så får ni hemskt gärna ge den en tummen upp. Och har du inte prenumererat så gör hemskt gärna det. Ta hand om er, tvätta händerna, kör med handsprit. Åk inte ut om ni är förkylda på något sätt så vi blir av med den här skiten. Och ha det så himla bra så ses vi snart i en ny video.